Ja, vi ska se vad vi har för segel på golvet den här veckan. Jo, vi har två stycken olika segel och i båda fallen så handlar det om membransegel. Alltså segel som har trådar som ligger orienterade precis så som lasterna sprider sig i seglet. Det betyder om vi tar och tittar på det gråa seglet först, så kan vi alltså då se att trådarna sprider ut sig som en solfjäder ifrån skotringen här nere, och så går de i bågar upp genom seglet, och så småningom så kommer de ända högst upp i toppen. Så vi har alltså trådar som går från skotornet och går upp till toppen, och vi har också trådar som går ifrån halshornet samma väg. Från halshornet, ja, så löper det motsvarande trådar dels i bågar över till skotornet. Och det är alltså dels ganska stora bågar. Det finns också trådar som går precis från ringen i halshornet och rakt över till skotornet. Alltså trådar som ska ta hand om de lasterna som blir när man börjar sträcka ut hårt på bomuttalet. Men sen har vi också trådar då som löper hela vägen upp genom seglet i bågar ända upp till toppen. Sen när man gör membransegel så lägger man ju också in trådar där till exempel revraderna är. Så att från det stället där revringen kommer att sitta här så går det dels trådar som går tvärs över seglet bort till revhalsen. Men det går också trådar upp genom hela seglet. I det här fallet så är det ett segel som har fyra stycken genomgående lattor. Och då väljer man också att utnyttja lattfickorna till att både dölja skarvarna i seglet men också till att förstärka skarvarna i seglet. Så då gör man alltså seglet uppdelat i fem stycken sektioner, och sen så lägger man en skarv precis vid varje lattficka. Och då kommer man alltså att få, för ögat så kommer det se ut som att trådarna går helt obrutna hela vägen upp genom seglet. Lattfickorna kommer alltså då också att bli en del i, så att säga, styrkan i seglet. Man får så att säga som en brygga från en sektion till nästa sektion. Annars är det så att sektionerna sätts ihop med en speciell limteknik som kallas för Q-bond. Och det bygger helt enkelt på att man lägger, kan titta här, man lägger två stycken dukbitar som ska limmas ihop. De lägger man omlott. I det här fallet är det ungefär 35 mm. Man lägger dem omlott och man lägger en limsträng, två stycken limsträngar emellan. Sen så täcker man allt sammans med en helt transparent tejp. Sen så kör man med en ultrasonikmaskin som alltså har ett huvud som vibrerar med ungefär 30 000 perioder i sekunden. Och när man kör med det huvudet ovanför den här limfogen så kommer det att generera så mycket värme så att limmet börjar att smälta och flöda. Och det är ett polyuretanlim som reagerar på luftens fuktighet. När man alltså limmat ihop seglet så lägger man det platt på golvet och låter det ligga så i 3 dygn. Vad man kan notera, det är ju också då det som är den stora och viktiga fördelen med den här typen av segel. Det är att man alltså kan placera stora mängder med trådar i områden där det är stora laster. Här ser vi alltså ett område som är ungefär 1 meter ovanför skotplåten, och det är akterliket där. Och vi ser att det är ju så tätt med trådar som man kan knappast se genom seglet. Om vi samtidigt går in
en 70-80 cm in i seglet så är det mycket mindre laster där och följaktligen är det mycket, mycket färre trådar. Och skulle vi följa med ännu längre in i seglet så kan vi ju här notera att här är det mycket glesare med trådar. Därför att det är mycket mindre laster i det området. Vi har alltså en optimering kan vi säga. Det finns trådar där de behövs och det finns lite färre trådar där det inte behövs. Och för att kika på lite detaljer så kan man ju börja med lattfickorna. Det är ju som synes är det ju då latter som är stående. Det är alltså gjort för att det är en rullbar självslående fock. Kikar vi lite grann på själva lattfickorna så har vi valt att göra insticket utav lattan ner till. Därför att det finns risk att när ett segel, en självslående fock, fladdrar väldigt kraftigt. Om man sticker lattan uppifrån så finns det risk att den cardboardförslutning som man stänger lattfickan med inte orkar att hålla emot. Det finns risk alltså att lattan fladdrar ur om man stoppar den uppifrån. Så här fungerar det. Man stoppar i lattan. Så. Tar en petmoj som vi kallar det för. Sätter den i en liten ficka som vi har sytt i änden på cardboardbandet. För in den i mellanrummet mellan lattan och insidan av lattfickan. Och sen trycker man till. Och ju mer man trycker ju hårdare spänner man in lattan i sin ficka. Sen så tar man bara och drar ur petmojen och trycker till. Så har man låst in lattan så inte den kan komma ur. Om man sen vill ta ur lattan igen så är det bara att stoppa i petmojen, separera cardboardhalvorna ifrån varandra och så tar man tag i det gråa webbingbandet och sen så drar man. Och ut kommer webbingbandet först en liten bit. Sen så får man ta tag och dra, mata ut det på det här sättet. Och sen är det bara att ta tag i lattan och dra ut den då. Så. Lite andra detaljer. Här ska vi sen då lägga på en plåt. Och då gör vi så att vi syr tätt med sömmar i båda riktningarna här. Vi kallar det för att vi kviltar. Och det är för att seglet ska bli styvt i den här delen och att alla lagren i förstärkningen ska samarbeta så mycket som möjligt. Då får man en väldigt bra kraftupptagning så att man inte får en massa fula veck och grejer som sprider sig utifrån plåten. Vi kan också notera att det är ju en väldigt liten förstärkning. I det här fallet är den alltså väldigt liten därför att det är ju ett så kallat membransegel. Ja. Den här båten ska ha ett single line reef enligt fransk modell. Och då har man alltså en enda lina som först är knuten runt bommen. Ganska långt bort på bomnocken. Sen kommer linan och går upp genom ett sånt här block som man alltså sätter fast med webbingband. Syr fast med webbingband i revförstärkningen. Sen går linan ner till bomnocken och så går den in i bomnocken. Så löper revlinan sen invändigt i bommen och sen kommer den fram i bomens framkant. Och så sitter det ett motsvarande block i revhalsen påsytt på det sättet också med webbingband. Och då kommer alltså linan från bomens främre, alltså från bomhalsen, kommer den upp, går igenom det blocket, går ner ända ner till mastfoten. Och därifrån så går den bort till sittbrunnen.
Och då betyder det alltså att när man ska reva så släpper man alltså ner fallet, och med fördel så kan man alltså ha en markering på fallet så att man vet exakt hur mycket man ska släppa ner till rev 1 eller till rev 2. När man har släppt ner så mycket som det behövs så är det bara att sätta igång och dra i linan borta vid sittbrunnen, och då drar man samtidigt ner både revhalsen och revskotornet där borta. Ett litet enkelt revsystem alltså, som är, fungerar alldeles utmärkt. Man kan ju undra vad det här är för någonting då, som vi ser som finns med jämna mellanrum hela vägen upp i seglet. Ja, det är helt enkelt bara en förstärkning där varje travare sitter. Och då ligger det under den här svarta lappen, så ligger det en självhäftande kevlar. Och själva tanken med det är att det är inte särskilt mycket trådar som tar upp lasterna i den riktningen i ett sånt här segel. Och för att man inte ska löpa risken att man får en spricka i seglet åt det hållet, så sätter man alltså på en rejäl förstärkning som löper in i seglet. Sen har vi i det här fallet dolt den med en svart lapp, därför att seglet är grått och vi har mycket svarta detaljer, och då kanske det ser lite trevligare ut att det är svart där än att det är en gulfärgad kevlar.